Ja, då hälsar vi vår nya huvudtränare Andreas Brännström. Välkommen till klubben, men även varmt välkommen här i Studio Mjällby. Tackar, kul. Du får berätta lite, du har varit här nere ett par dagar nu. Spelarna de kom idag, men ni ledare har hunnit sitta lite grann tillsammans i alla fall. Om du sammanfattar det, vad är dina intryck av Sölvesborg, Strandvallen och kanske framförallt människorna i klubben som du ska arbeta med? Det har handlat om att träffa alla, veta vad de gör, lära känna dem och än så länge väloljat, alltså bra presentationer från olika områden. Jag har suttit med medicinska teamet och andra för att lite grann förstå vad gjorde man bra förra året. Så att det har varit en form av utvärdering och lite där hur går vi framåt därifrån. Så att väldigt bra än så länge. Ja, och om vi snackar lite om din boendesituation här nere. Blir du sölvesborgare eller pendlar du eller hur blir det? Nej, jag blir enkelt sölvesborgare. Det blir så? Ja. Ja, och det löser jag med kanske boende här inom kort kan jag tänka mig då. Ja, vi ska titta senare i veckan. Mm. Spelarna kom som sagt idag. Detta avsnitt spelas ju in nu precis innan. Kan du berätta lite hur de första dagarna kommer att se ut med truppen här? Ja, det är lite lurigt läge när vi har covid-situationen som är. Så vi har väl sagt att vi gör inga långa planeringar nu i början utan det blir lite dag för dag. Tanken är då att vi börjar med tester. Man har gjort tester förra året och så jämför vi hur de har skött semestern kan man väl säga. Och efter det får jag ihop med Albin sätta upp ett lite längre schema. Men som sagt, vi får vara lite försiktiga här i början. Mm. Och det var ju planerat ett försäsongsmatchläger här i slutet av januari som tyvärr ställdes in. Hur är planen att ersätta den både tränings- och matchmässigt? Mm. Vädermässigt är det svårt, tyvärr. Och träningsmässigt kan vi alltid lösa det. Däremot är det lite lurigt med matcherna. De här hade ju vi lagt på ett sätt där vi skulle på något sätt få väldigt mycket matcher och jag får en chans att se spelarna i matchsituation och alla skulle få en fair chans på något sätt. Det kommer de fortfarande få, men vi har ingenting klart riktigt med matchen än, så där får vi jobba hårt. Mm, förstår det. Vi har ju ett nyförvärv klart på plats. Noah Eli som många tänker en ersättare till Max Watson som lämnar. Är det en liknande spelartyp eller vad kan vi förvänta oss av Noah tycker du? Men det kanske det inte är. Dels har ju Max ett antal elitsäsonger bakom sig. Noah kommer i princip från juniorfotboll. Sen har väl Noah en annan spelartyp. Max har ju en snabbhet och han är en annan typ av spelare. Noah är väl närmare 1,95. En jätte i luften. Så att det är en ung spelare som vi hoppas utvecklas här. Men vi ska inte sätta det trycket på honom att vara Max Watson på något sätt. Precis. Du har inte hunnit lära känna spelarna på djupet riktigt ännu här, men kan du ändå berätta hur din övergripande syn på truppens nuläge är just nu? Ja, men det vi är några man kort, så är det ju. Det har försvunnit någon här och där. Ni känner ju till namnen på dem på något sätt och jag känner till namnen för de har ju varit i den här kärnan i Mjällby i några år. Så att, det är klart att vi är ute och letar ersättare samtidigt som jag var inne på. Det finns andra här som redan är här som bör få chansen lite grann att visa upp så här första månaden. Ja, och när ska en trupp vara spikad då och klar för att prestera maximalt i Allsvenskan? Kan man ha is i magen hur länge som helst? Ja, kanske på någon position, men man vill inte sitta med 3, 4, 5 positioner och ha is i magen. Då blir det bara stress i slutet. Så att, vad vi är ute efter att hitta några namn nu som passar här och sen kan det vara någon position öppen till väldigt sent. Mm. Och vi får prata lite om dina kvaliteter som tränare. Men då, hur skulle du vilja beskriva dig själv och hur vill du att ditt lag ska spela fotboll? Ja, alltså, jag ser väl mig själv som driven, en tränare som jobbar ska vi säga, väldigt nära gruppen och sen handlar det om att vi förstår varandra, att vi kan skilja på prestation och att ha trevligt på något sätt. Klarar man att som trupp och som tränare och som spelare att slå av och på, då kan man ha ganska trevligt här på Strandvallen till exempel, men då måste man också förstå att vi är här för en sak och det är att prestera i fotboll. Jag tror att vi har varit ett lag, om vi tittar på Mjällby här, som har uppfattats som otroligt tajta, som inte har gett bort något, som har en jäkla stark vilja oavsett underläge, överläge och så vidare i de här åren. Så att det är ju en liksom, attityd vi ska ha kvar.
Och till sist då, vilka förväntningar har du på dig själv och på spelartruppen inför det allsvenska året? Nej, men det är väl att vi maxar framförallt de förutsättningar vi har. Att vi tar något steg inom några områden. Vi har haft utvärderingar här som jag var inne på. Lite handlar det om att så här, vad har Mjällby varit? Vad har varit absolut bäst med Mjällby? Det måste vara kvar. Och sen klurar vi lite grann på, kan vi lägga till någonting? Och det är väl där jag kommer in. Tack för det, Andreas, och stort lycka till här i inledningen av säsongen. Tackar.